Pappa! Oh,
Just det. Det är glas. Mm.
Och med... Med... Men det är också mycket. För att när det blir bredare här... Med kruppgrejen! Säkert, då kanske de har det också. Jag vet. Kommer du ihåg att vi hade lita med kruppgrejen? Det glömde pröva. Vi ska ha alldeles strax. Jag snackar med Jag vet inte hur du är av nu. Eller nej. Bara en snabb. Bara en snabb. Ska jag av två stationer? Jag blir så jävla fyra. Jag tycker att samma sätt som vi kommer på mig. Två. Vad är det för något annat? Snälla, ge mig. Ge vadå? Yes. Jag hinner inte det. Ja. Jag hinner inte det. Det ska vara 10 sekunder. Vad är det till nästa minuter? Kan du ringa mobilen? Och så fråga, han svarar kanske. Se bussen. Ring se bussen. Pappa, ringa bussen. Vadå? Nej. Walk on deck.
göra skor åt dem det. Kolla! Ja, djur! Fyra djur! Bra djur! Två! Plus fyra! Det blir en! Nej! En, två, tre, fyra! Hörru! Var vi två plus fyra? Ja, vad tror du? Blir det sex? Ja. Jag visste det! Det är fyra djur och två. De blandade fyra till två. Sex djur. Jag har så vackert.